Folk skulle gå ut ikväll. Och nu, man går ju ut ganska mycket som singel. Eller då och då. När det passar. När man är sugen. Man kan vara hemma också. Stopp! Nej. Och så drog man iväg några sms. Det gjorde Pontus en kväll. Drog iväg några sådana här lite krokar. Ut på stan. Till kanske någon tjej eller så. För att se om man kanske kan se senare på kvällen. Så skrev han. Hejsan hoppsa. Kom du kom. Hejsan hoppsa. Kanske se senare ikväll. Ja, inte mer med det. Pontus går ut. På morgonen så ser han sms från den här tjejen. Så han svarar. Ja, det vore trevligt. Kanske ses redan ikväll. Tills du ser att båda är blåa. Så, vad fan är båda blåa? Han svarar sig själv. Ja, så jävla roligt var det inte. Men då, där och då så var det, där och då var det faktiskt och hon svarade kul. Sen. Oh ja, hon svarade. Hon fattade vad som hade hänt. Ja, alltså hon svarade, eller snarare det var ju egentligen först när hon svarade som jag på riktigt fattade. Jag reflekterade över att båda var blåa, men jag tänkte inte så mycket på det förrän det kom ett svar som var vitt. Då fattade jag att det här är ju de där två, de här två har jag skickat. Det där som hon skriver, det där är någon annan. Det är någon form av... Och då så skrev hon väl bara, jo det är bra med mig, hur är det med dig? Frågetecken.